I programmering, kodning, kommer du alltid att behöva variabler. Vi ska här se vilka numeriska variabler vi kan använda oss av. Då vi använder oss av en variabel kan vi definiera dem genast i början av programmet och då kommer de att vara tillgängliga och användbara under hela tiden. Om vi däremot definierar dem mellan de här klamrarna i till exempel setup finns de bara tillgängliga just här. Och eftersom setupen körs bara en gång så vore det lite olyckligt. Lägger vi inom loop så kommer det att finnas under den här loopen men inte under en annan funktion ifall du definierat en sådan. Här är i definierat som en räknare i en for loop och det betyder att den här i finns enbart tillgänglig under den här lilla loopen, den lilla slingan här. Det finns olika typer av variabler, numeriska variabler. Vi har decimaler och heltal. Om heltal upp till 65 000 räcker till så kan du använda dig av unsigned integer. Det vanligaste brukar vara integer, alltså från minus 32 000 till plus 32 000. Unsigned är utan förtecken och då kommer vi upp till 65 000. Då vi dubblerar får vi värden från minus 2 till plus 2 miljarder och utan förtecken från 0 till 4 miljarder. Decimaltecken kan vi använda. Här ska vi dock vara aktsamma över att den största noggrannheten så begränsar sig till 6-7 siffror. Alltså vi kan inte ha flera tecken än de som visas här. Om det inte räcker till så måste du använda en annan plattform för uträkningen. Här använder jag snedsträck för kommentarer. Den text som kommer efter har alltså ingen påverkan på själva programmet men kan vara till hjälp för att förtydliga vad du har skrivit. Variablerna definieras enligt följande. Här har vi alltså int, alltså vilken typ, och efter det så har vi en variabelns namn. Vi kan kalla det för räknare 1. Och vi slutar med semikolon. Om vi inte vill använda förtecken, alltså minus plus, så skriver vi unsigned integer och jag kan också definiera värde direkt. Long är då för dubbla längden och så kallar vi det räknare 2. Här hade jag gjort ett misstag regn så vi ska kalla det för räknare 4. Och unsigned long och då ska vi komma ihåg att ge variabeln ett namn och vi har tvåan som saknas. Och sist och slutligen har vi då decimaltalen som då kallas float. Och här ska vi bara ge akt på att vi använder punkt och inte kommatecken. Och trots att man försöker vara noggrann så gör man ändå det vanligaste misstaget. Och det är att vi avslutar inte alla rader med semikolon och det saknas härifrån. Sådär.